Då ska vi se. Här så ska vi räkna ut priset på en villatomt som vi måste veta arean. Och hur beräknar vi arean på en tomt som ser ut så här? Ja, beräkna ungefär halva tomtarean är inte något problem eftersom vi kan använda oss av rättvinkliga trianglar. För här så har vi en triangel, jag ska färga den, som ser ut så där. Den här arean går att räkna relativt enkelt eftersom att här har vi en vinkel som är 90 grader. Så jag kallar den här arean för A1. Och så beräknar jag den då. A1 är lika med basen gånger höjden genom 2. Så 40 multiplicerat med 30 genom 2. Sådär, och det här är detsamma som 20 multiplicerat med 30. 2 gånger 3, det är 6, så vi får 600 kvadratmeter. Sådär, så då har vi fixat den där ytan. Det är lite klurigare med den här andra halvan. Här så har jag den längden och den längden, så skulle jag veta den här vinkeln så skulle jag kunna beräkna arean med hjälp av areasatsen, men nu vet jag inte den. Men jag kan beräkna den här längden med hjälp av Pythagoras sats. Så kan jag räkna ut den här vinkeln med hjälp av kosinussatsen. Och så sen slutligen så kan jag beräkna arean utifrån den där vinkeln då. Så vi sätter väl igång och räknar den där. Jag kallar den inledningsvis för x, den jag inte känner till. Så får jag att x i kvadrat är lika med 30 i kvadrat plus 40 i kvadrat eftersom det där är hypotenusan. Så jag får att x är lika med roten ur 30 i kvadrat plus 40 i kvadrat. Så 30 i kvadrat plus 40 i kvadrat. Så roten ur det där. Så den här diagonalen är 50 meter. Så den där är lika med 50. Då kan jag beräkna den där vinkeln med hjälp av kosinussatsen. Jag får då att 50 i kvadrat är lika med 25 i kvadrat plus 45 i kvadrat minus 2 gånger 25 gånger 45 gånger kosinus för vinkeln V. Jag får då att kosinus för vinkeln V är detsamma som kvoten av 50 i kvadrat minus 25 i kvadrat minus 45 i kvadrat delat med 2 gånger 25 gånger 45. Och så sen tar jag och beräknar det där då och tar kosinvers. Så vi kan ju räkna ut det där, se vad det kan tänkas bli. 50 i kvadrat minus 25 i kvadrat minus 45 i kvadrat. Sådär. Dividerat med minus 2 gånger 25 gånger 45. Så. Så vi får alltså då att vinkeln V är lika med cos invers av det där. Och det där är det samma som 1 genom 15. Så kosinvers av det där. Vi ska se parentes 1 genom 15. Och nu är det ett kommatecken där. Det kommer att ställa till bekymmer för oss. Så där. Så vinkeln V är ungefär detsamma som 86,18 grader. Nu har jag någon värdesiffra extra här. Men jag tar det och så räknar jag ut arean här då. Och arean då, som jag kallar för arean 2, det är den här arean, är då detsamma som 25 multiplicerat med 45 multiplicerat med sinus för den mellanliggande vinkeln som var 86,18 delat med 2. Så då ser vi 25 gånger 45 gånger sin 86,18 delat med 2. Då ser den ut så där.
arean ungefär detsamma som 561,25. Vi låter den stå så där. Och arean totalt, det är lika med 600 plus 561. Så vi adderar 600 där. Så får jag den till 1161 meter kvadrat. Sådär. Och om jag nu vet att varje kvadratmeter kostar 850, så kan jag säga att priset då är lika med 850 kronor multiplicerat med alla kvadratmeter. Sådär. Och 1161 gånger 850 som blir ungefär då 987 000 kronor då. Vi skriver först alla siffror kanske. 986850 kronor som är ungefär lika med, och så ska vi avrunda. Och då har vi till och med bara två värdesiffror, så då får vi avrunda det här till två värdesiffror och då blir det 990 000 kronor. Sådär.